kunjuga trägen. Det är väldigt ytlig här, men om du vill fördjupa dig så har jag i matte 2b lite mer djupgående genomgångar om konjuga trägen och kvadreringsreglerna. Så om du vill så går du tillbaka där i de videor som jag hade innan. Konjuga trägen. Konjugat betyder att vi har exakt samma siffror eller termer, exakt samma termer förutom deras tecken. De har motsatta tecken. Det är den som är konjugat regeln. Man kan använda distributivlagen här också. Till exempel så vi har a och nej. A upphöjt till 2, subtraherar med AB och sen den andra nu då har vi adderar med AB, subtraherar med B upphöjt till 2. Ser du att den här blir 0, så blir det A upphöjt till 2, subtraherar med B upphöjt till 2. Så har ni konjugata, till exempel ni har 3x, subtraherar med 8. Vi har 3x adderar med 8. De är konjugata. Ni behöver inte göra distributiva lagen då. Ni kan bara ta kvadraten av den första termen. Eller produkten av den första termen. Termerna. Så har vi 9x upphöjt till 2. Och produkter och produkten av de sista termerna. Så vi har negativ 64. Så ni behöver inte tänka på de andra andra saken som ni har tänkt i distributiva lagen. Så länge de är konjugata. Om jag kan ge lite till då. Vi har 2a minus 3. Eller addera med 3. Sen i parentes, och sen vi har 2a, subtraherar med 3, i parentes också. Så vi kan bara ta det första termerna, produkten av dem. Så vi har 4a upphöjt till 2. Och sen det sista, minus 9. Då klarar ni redan det. Vi har kvadreringsreglerna då. Kvadrering betyder att vi har två termer som är exakt lika med varandra. Så vi har till exempel. Vi har a addera med b. Multiplicera med a addera med b. De är exakt lika. Så man kan göra den som en kvadrat. Parentes i kvadrat. Det är samma sak när man säger x multiplicera med x. Det är x upphöjt till 2. Det är samma här. Och även den här. A subtraherar med b i parentes. A subtraherar med b i parentes. Så har vi a subtraherar med b i parentes i kvadrat. Naturligtvis ni kan använda kvadrerings distributiva lagen. Vi ska göra det. Så vi har a addera med b. Sen a addera med b. Så distributiva lagen säger så här. Den, multiplicera med den, så har vi a upphöjt till 2, och sen har vi igen den första och den andra, så har vi addera med ab, och sen har vi den, så tar vi addera med ab igen, eller ba, men jag hoppas att ni förstår att den är exakt lika, ab är lika med ba. Och den sista är då, b upphöjt till 2. Som ni ser här nu, att vi har a upphöjt till 2, och därmed 2ab, och därmed b upphöjt till 2. Så att om ni har en kvadrat, kvadreringsregeln säger så här, a upphöjt till 2 plus
addera med 2ab, addera med b upphöjt till 2. Vad det innebär? Ni tar kvadraten av den första termen. Då är den er första term. Andra termen är ni tar produkten av den första termen och den andra termen multiplicerar med 2. Därför vi har 2 här. Då har ni den mellan termen då. Sista termen är exakt samma som ni har gjort med den första termen där. Ni tar kvadrat av den andra termen. Det är exakt samma med den här. Ni får titta själva nu. Skillnaden bara är att det är positiv och negativ 2. Om det är positiv här, då har vi positiv 2. Vi har negativ där, vi har negativ 2. Okej? Vi ska ta några exempel då. Kan hitta. Så. Då har vi a plus 3 i kvadrat. Då har vi första är a upphöjt till 2. Addera med 2. Multiplicerar med första termen a. Andra termen 3. Adderar med 3 upphöjt till 2. Förenklar ni det så har vi a upphöjt till 2. Adderar med 6a. Adderar med 9. En till. Vi har kanske 8 minus 4 i till exempel i kvadrat. Så den första, 8 upphöjt till 2. Den andra, vi har det är minus emellan. Eller, ja, precis minus emellan. Så vi har 2 multiplicerar med den första termen. Multiplicerar med den andra termen, 4i. And then, plus 4i i kvadrat. Se till att även 4 ska upphöjt till 2. Så har vi 64. Subtraherar med 32. Så har vi 64. Och sen i. Och den vi har. Och där med 16. I upphöjt till 2. Det är de som ni ska tänka på. När jag ska räkna med polynom och räkneregler. Räkneregler då. Vi ses för om ni vill titta på mer exempel så går jag igenom de exempel som finns i er bok 1101 till 1104. Vi ses då.